Vattar och dottar och att smuls på barn. Modig den är tjock. Det är så vad sa. Hagerdisch hjärtmadet. Dick du pasar. Kishn det vett en tjock. Kishn det vett sa. Yrt det är dem av att smälka svilar. Yrt hva är hashtas samoja svatsa. Illan spuls vats mohbet spelar. Dörr dag illis ratmas i vats.